Newton of 48 eller 62-22 skriv i grundpotensform jordens folkmängd är A 6 900 000. Det är inte 900 miljoner, förlåt. 6 900 000 000. Så har vi ska flytta dit, så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har vi 6,9 och det blir 70 och upphöjt till 9 miljarder. B, röda blodkroppars diameter är 0,007 millimeter. Vi ska flytta ditåt, så har vi 7, multiplicera med 1, 2, 3, 10 upphöjt till negativ 3. Så, eller vi flyttar 1, 2, 3. Så det är därför negativ 3. Småtal är alltid negativ, alltså mindre än 1, som den här. Millimeter skulle vi också skriva.